Hej och välkomna till vlogg nummer 16. Det är jättemånga av er som undrar hur våran kamerasetup ser ut. Vad vi filmar med, vad vi redigerar med, hur vi filmar och allt det där. Och det tänkte jag gå igenom med er idag. Så follow me. Eller ska vi kanske ska visa hur vi börjar från början. Det första vi måste göra när vi ska göra en sketch, en prank eller något sånt där, det är att komma på idén. Och hur gör vi det, Kalle? Den idén kommer vi på inuti våra hjärnor. Det går ut på att vi sitter och tänker under en längre period. Ett. Två, tre! När vi är klara med idén då är det dags för oss att skriva manus. Men vi skriver inte riktigt något så här manus exakt hur vi ska säga, utan mer så här riktlinjer och sånt som vi håller oss till. Exakt. Och efter att vi har skrivit manus, då är det dags att börja planera hur vi ska lägga upp filmen. Det kan till exempel vara vad vi ska ha för location, om vi ska ha någon speciell rekvisita. Till exempel en peruk. Eller till exempel ett par glasögon. Sen blir det dags för oss att lista ut vilken utrustning vi ska med oss på inspelning. Här bakom oss har vi alla våra kameragrejer. Vill vi då till exempel ha en shotgun-mic eller en mygga med på inspelning? Det beror på. En shotgun-mic typ till sketcher för att det blir bättre ljud, mer riktat ljud. Eller mygga när vi spelar in dolda kameran. Vill vi ha med lampor till exempel? Det kan vara bra på inspelning. Den här kameran brukar vi egentligen vlogga med. Brukar vara som vloggkamera. Men just nu så använder vi vår stora kamera, C100, som vi spelar in sketcher med, som vloggkamera. Så det blir lite bättre kvalitet. Ni kan ju se skillnaden på kvalitet. Där har vi C100, vår största kamera, och där har vi vloggkameran. Vilken är bäst? Jag hoppas att det är den alltså. Sen så packar vi ner allt i den här lilla väskan och då är vi redo för inspelning. Jag och Kalle var tvungna att dra iväg på ett ärende. Varför ska vi dra iväg, Kalle? Vi har precis fått våran drone hemlevererad till kulan. Exakt. Så vi måste hämta kulan och hämta dronen. Ja, och så ska vi flyga den jäkeln. Nu ska vi alltså hämta the drone, motherfucking yo. Nej, det var jävligt töntigt. Här har vi ett extra batteri tror jag, och här har vi the drone. The drone! Jag hade förväntat mig att det skulle typ vara så här stora paketet, men det får duga. Men vi har en taxi som väntar utanför, så vi måste... Hej då Tess! Hej och hopp. Grymt. Back to the office! Nu ska vi alltså unboxa den här dronen så att säga. Dronen. Men den har inga så här... Ja, det är det skit här? Den här är skippat från USA tror jag. Mm. Det är skeppat här på. Yes! Här är den! Här har vi den! DJI Phantom! Oh! Dronish! Och jävlar vilken dålig låda, eller? Dålig låda? Ja. Jag vill läsa på att den är helt bra låda. Vad är för material? Det här är ju underbart. Man vill ha någon som står. Wow, look at it. So beautiful. Den är fin alltså. Nu ska jag bara plasta av det här, ladda kontrollen och dronen och sen så ska vi köra och flyga. Mm. Det kan bli alltid intressant. Okej, då står vi på fotbollsplanen och nu ska vi testköra den här. Kulan kommer vara pilot för att, jag vet inte, han blir minst nervös av att göra sådana här grejer tror jag. Okej, där var de räcka. Är den på P nu? Det är den. Sagnus. Wow, den är igång. Tack, tack. Och ta den uppåt. Ja, jag såg det. Har du rekorden där? Jag vet inte om jag räcker. Nej, det är det. Ja, kanske. Jävlar! Jävlar! Ni vloggar! Åh, jag vloggar! Kör den. Ja, det gör vi. Ser du dem eller? Ja, det där är våra polare. Snacka med dem om vart du ska in. Och det är hon som har sina polare med sig. Det är Jonssons nya gäng. Jonsson har gått med ett annat gäng som också heter RMM. Random Making Madness. Så nu blir det reverse om du drar den framåt. Precis, nu kommer den tillbaka. Men kolla bara där istället, det är typ lättat. Filma det här. Okej, då kör vi. Så vinkar vi då på, vänta. Hej då! så att vi blev så carried away med våra drones, vi har inte filmat mer till våran filmskola. Men ja, vi kommer fortsätta med filmskolan i nästa vlogg. Exakt. Då kan den bli fulltränade filmare. Exakt. Men nu ska vi öppna gadgets. För att i förra vloggen, var det förra? Ja. Ja, då bad vi er skicka lite gadgets, vilket ni har gjort. Nu ska vi öppna. Jag hatar det här limmet dock. Alltså, nej! Wow. Det blev så här med förra de här brevet också. Oh, vad är det? Det är en bajsmacka. Det är en bajsmacka. Nej, sluta! Sluta! Jag kallar... Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Att det kommer flyga ludd. Det är någonting i läder. Wow! Ja, det är någon pejdermask eller något. Du måste... Ja, jävlar, vad läskar du igen? PS, jag har haft den i rövhålet. PS, på dig klanmasken och skräm Kalle eller Jonsson. Jävlar. Vi får försöka skrämma någon här sen. Tack så mycket, Linus. Wow! De fyra musketörerna. Kalle slash Justin Bieber. Den här teckningen var ju nice. Den hänger vi upp 100% alltså. Sådär, nu har vi några teckningar till. Här har vi ett väldigt fint paket. Ja. Häll inte ute bara. Nej, jävla äckel! Här har vi mycket grejer som helst. Här är en liten anka. På den här står det kulan. Då ska vi öppna, de kanske friar till mig. Jag fick en liten kula i min lilla ask. Det var en stor kulan här och så var det en liten kula. Nej, okej, det här är en godislåda. Va? En använd tandkräm? What the fuck? Nej, det här kan vi inte skicka. En jojo som är sönder. Var det helt ärligt? En kondom. En till kondom. Nej. En snus. Den tar jag. Som är hård och bara helvete. En till snus. What the fuck? En till snus. Vad är det för brev? Och så en massa godis som penna. Hej, jag heter Örjan och jag är 8 år. Jag älskar det ni gör. Så jag skickar lite saker som jag har hittat. Jämmet. Hoppas jag snodde. Och Göteborgs Rapé från min pappa. Och jag har sett att ni alla gillar snus. Det var det sjukaste. Ja, det är bra. Örjan, 8 år, har snott och snus av sin far och skickat till oss. Ja. Där slänger vi bra förebilder. Jag slänga det. Nej, jag rev sönder något. Du stod ju öppna här. Kalle rev sönder teckningen, det blev en halv RMM-teckning. Jag skrev ju öppna här. Kolla. Det så öppna här, då öppnade jag här. Tack så mycket Elisha för stickade mössan och lilla kakan som jag har på mig. Väldigt tacksamt, tack så mycket. Okej, här har vi något spännande. Oj, den här är bra grymma grejer. Det här är bra grejer alltså. Wow. Den här hänger vi absolut upp. Den kommer upp på våran fina vägg. Tack så mycket. Okej, sista brev, jag ska öppna det som en chipspåse. Wow! Han fick en till teckning som vi garanterat hänger upp. Det här är Jonas. Ja, den var strang. Den här var riktigt nice teckning. Tack så mycket. Här var kul att ha ett armband också. Tänk jag. Det är helt lottigt. Nej, sluta. Den här hänger vi upp. Det är där aemi203 att Instagram. Följ henne. Vi får sjukt mycket brev, men vi kan inte liksom öppna alla i en video för det ska vara alldeles för långt. Men vi läser allting ni skickar och öppnar allting. Och vi blir jätteglada varje gång. Så även om du inte ser ditt eget brev här så vet du att det brevet finns i vårt hjärta. Och vi hänger upp alla grejer, alltså så här teckningar och sånt som vi skickar också. Absolut. Her bodies go like September. She burns through the night like an ember. And all those things we tried forgetting I remember.